Hallo, det er Tore. Tjena, tjena, tjena. Det er Sudd Abrahamsson som ringer deg fra Norsk Faktorama AS. Vi er et marknadsanalysbyrå som benytter marknadsundersøkning som verktyg for at våre kunder skal tjene enda mer pengar. Og i den her anledningen hoppas jeg at du, lilla forbruker, jævel, vil være med på å hjelpe multinasjonale bolag å tjene even mer pengar. Ja, er dette noe jeg må være med på, eller? Hei, lilla gumman. Får jeg kalle deg lilla gumman? Ja, helst ikke. Ja, men for faen, hva heter du da? Nei, spiller ingen rolle, eller? Spiller ingen. Jeg en gammel mann. Jeg sitter i en liten kubikal og ringer rundt som en kjimpans i bur og frågar om forskjellig skit for at jeg skal betale for den lille sockerlägenheten jeg hyrer. Der kan jeg sitte og drikke min sprit og fyre min harspipa mens jeg onanerer til fyrstjerners middag. I ro og fred. Hadde det ikke vært for Viagra og min beste venn, her høger hand hadde kastet meg i elven for lenge sen, fan. Ok. Vil du helse på min beste kompis? Hvem da? Se hej till respondenten högerhand. Kom fram. Hallå, hallå, ja, högerhand. Du måste hjälpa mig. Jag blir våldtagen varje kväll. Sudde, du måste hjälpa mig. Hjälp, rädda mig. Tyst på dig, högerhand. Du, unnskyld meg. Sudde Abrahamsson heter jeg. Jeg kan godt svare på noen spørsmål hvis ikke det tar så lang tid, altså. Helvete, det var jättetrevligt. Ok, først skal det handle om hygienartikler, fan. Kom igjen. Q-tips är små pinnar med bomull i bägge änder och brukas till att rensa bland annat öron och andra städer på kroppen där det är vanskligt att komma till, va? Ja, det vet jag. Men fan, sluta tjata! Jag måste läsa det här, domskalle. Så kom min supervisor att driva av med ballorna. Har du hört talas om Q-tips? Det har jag. Hur ofta brukar du Q-tips? En gång i månaden, 2-3 gånger i månaden, varje vecka, flera gånger i vecka, varje dag eller flera gånger om dagen, fan? Flera gånger i veckan. Var brukar du Q-tips? I öronen, i näsan, på genitalia eller andra städer? I rumpa. Hör du, Mr. Smart Motherfucker, jag har skärit strupen över på en vit kongpatrull rätt vid Danang River där jag var i Nam 1970. Jag har sett guks brinna upp på en napalm och jag har knullat en vannbuffel och det så fan mig ut som en gillade det. Inte fan om du vill svara mig att du brukar Q-tips i arslet, fan. Nej, det var bara kudde, jag brukar Q-tips i öret. Ja, jag tänkte det. Vilka Q-tips-typer har du hört om? Vad är det hette för då? Johnson & Johnson har du hört om? Har du hört talas om Q-tips från First Price? Nej. Nej, men då kan du åka åt helvete. Vill du bruka Q-tips som First Price om de var 15% rimligare än andra Q-tips-märken? Nej. Tack, sia jävla norrman, jävla. Fan, är det Nordtug? Blir du kåt av sig olja för att växa din äckliga skithög? Tack för att du var med på undersökningen. Okej, bara hyggligt.